Den här tigern blev förälskad i mig. Och det glömmer jag aldrig. För jag pratade med honom och sa, je t'aime, je t'aime. Och det här elaka som fanns i hans blick, det här vilda, farliga som fanns i hans blick, vändes till en mild, förvånad, nästan kärleksfull blick. Det var ju synd, alltså det här blev så.